man får inte någon hjälp någonstans, utan man blir pingpongad emellan helt enkelt. Därför att båda delarna försöker liksom göra så gott som de kan för att slippa missbrukaren. Pingpongad mellan. Till exempel mellan psykiatrin och beroendevården, till exempel, som i föreställningen eller sådär, att där om du har liksom psykisk ohälsa och beroende kan du i flera fall gå in i varandra, att man liksom inte vet vad som är vad eller vad som föder vad liksom. Då kan du ju vara drogfri x antal månader för att få komma in på psykiatrin, men om du är psykiskt, liksom har väldigt stark psykisk ohälsa, så blir du skick, så får du inte komma in på beroendevården heller, för att, så det blir ju ett moment 22 här.